Socialdemokraterna på interpellation nummer 489 av Jonas Andersson i Skellefteå, Sverigedemokraterna, om europeiska miniminivåer. Och ordet går först till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Jonas Andersson i Skellefteå har frågat mig om jag anser att Sverige har befunnit sig på europeiska miniminivåer sedan krisen och om jag annars vidtar några åtgärder för att förändra detta. 2016 så infördes den tillfälliga migrationslagen som innebar att lagstiftningen skärptes i syfte att anpassa den till den miniminivå som bland annat gäller enligt EU-rätten. Bakgrunden var att antalet asylsökande som sökt sig till Sverige under 2015 var rekordhögt. Påfrestningarna på det svenska asylsystemet var stora och även andra centrala samhällsfunktioner utsattes för en stor belastning. Den tillfälliga lagen var en av flera åtgärder som syftade till att ta kontroll över situationen och kraftigt minska antalet asylsökande till Sverige och samtidigt förbättra bland annat kapaciteten i mottagandet. Därutöver infördes bland annat gränskontroll vid inre gräns och ID-kontroll. Sammantaget bidrog åtgärderna till att färre asylsökande kom till Sverige under de kommande åren. Antalet asylsökande sjönk kraftigt åren efter flyktingkrisen och har till följd av pandemin sjunkit ytterligare. Under 2020 så hade Sverige det lägsta asylmottagandet på 20 år. När det gäller antalet beviljade uppehållstillstånd till anhöriga till före detta asylsökande så har det antalet också minskat. Det uppgick 2020 till 5 500, vilket var det lägsta antalet sedan 2011. Inom Regeringskansliet pågår ett arbete med att ta fram de regler som ska vara på plats när den tillfälliga lagen löper ut i juli i år. Utgångspunkten för det arbetet utgörs av Migrationskommitténs betänkande En långsiktigt hållbar migrationspolitik och de kompletterande förslagen till detta. Inom ramen för det arbetet så verkar jag för att värna asylrätten och för att säkerställa en framtida, effektiv, rättssäker, långsiktigt hållbar och human migrationspolitik. Tack, för talman. Tack. Nu går ordet till Jonas Andersson i Skellefteå, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru ålderspresident, och tack ministern för det här något rumphuggna svaret. Det är ju ingen hemlighet att coronapandemin har haft världsomspännande konsekvenser och att rörligheten av människor mellan länder har minskat kraftigt i hela världen. Att antalet asylsökande under 2020 var det lägsta på 20 år, det stämmer. Men vi vet alla att anledningen stavas corona, någonting som minister Johansson också själv har erkänt tidigare. Vi är också alla väl medvetna om att EU har betalat mångmiljardbelopp till Turkiets despot för att han ska stoppa flödet. Vi känner till hindren längs Ungerns och Kroatiens gränser. Vi har sett bilderna av den befästa grekiska gränsen. Och vi har hört om hur den italienska regeringen har gjort allt för att stoppa illegala migranter som kommer över Medelhavet. Det är inte konstigt då kanske att färre asylsökande når hela vägen till Sverige idag. Men hur hänger det då ihop med svensk migrationspolitik, kanske man frågar sig. Och svaret är ju att det gör det förstås inte alls. Skulle andra länder vara lika oansvariga som den svenska regeringen så skulle vi stå där med byxorna nere igen. Faktum är ju att den svenska regeringen inte har vidtagit en enda åtgärd för att minska den asylrelaterade invandringen sedan man gråtande i panik införde den tillfälliga lagen för 5 år sedan. Tvärtom, fru ålderspresident. Den tillfälliga lagen har liberaliserats vid flera tillfällen. Man har skapat undantag och specialbestämmelser för personer utan skyddsskäl. Man har minskat försörjningskraven. Gränskontrollerna har nästan försvunnit. Och ID-kontrollerna löpte ut i december 2018. Den rödgröna regeringen har ju sedan kämpat hårt under sommaren och hösten för att migrationskommittén skulle nå ett riktigt urvattnat resultat. Och det lyckades man ju ganska bra med. Ännu fler undantag från försörjningskraven, fler ska få putt direkt, fler ska få stanna på ömmande omständigheter och fler lagliga vägar ska öppnas så att fler kan invandra till Sverige. Under vintern så har man spett på med nya förslag i samma riktning. Det ska bli lättare att ta hit partner som man aldrig haft ett ordentligt förhållande med. Ännu fler ska få undantag från försörjningskraven och i princip alla som har väntat länge på beslut ska få stanna av humanitära skäl. Den enda logiska slutsatsen som går att dra av detta, fru ålderspresident, det är att när pandemin äntligen börjar vara över, när människor börjar röra sig över gränsen igen, så kommer det här i högsta grad att gälla även Sverige. Det finns absolut ingenting som pekar på att Sverige kommer att ligga kvar på förra årets nivåer när det gäller asylrelaterad invandring. För sanningen är ju att Sverige, till skillnad från övriga EU-länder, fortfarande är precis lika öppet som det har varit tidigare.
Vi har fortfarande beviljat kring 100 000 uppehållstillstånd om året sedan krisen, precis som vi gjorde åren före 2015. Precis före pandemin så var vi det femte största mottagarlandet i Europa för asylsökande. Och fru ålderspresident, nu börjar vi närma oss det som den här interpellationen de facto gäller och som ministern faktiskt helt har undvikit att svara på, nämligen frågan om europeiska miniminivåer. I ett svar på en skriftlig fråga den 3 mars, då menar ministern att regeringen inte påstått att invandringen ligger på EUs miniminivå, men att lagen skärptes 2016 i syfte att anpassa den till den miniminivå som gäller enligt bland annat EU-rätten. Och det här gör mig ärligt talat lite fundersam. Betyder det att ministern är nöjd med att anpassa lagen, men sen struntar i utfallet? Vad vill regeringen egentligen? Personligen så tycker jag nog att europeisk miniminivå på volymerna på de som faktiskt kommer till Sverige är det viktigaste. Och anser ministern verkligen att regeringen har vidtagit alla åtgärder som går för att ligga på de miniminivåer som EU-rätten medger? Tack. Tack. Justitie- och migrationsministern, varsågod. Tack för att ta mig. Det fanns så mycket här i det här inlägget som bara är rakt upp åt väggarna, vill jag säga. Till att börja med Jonas Andersson rakt ut säger gränskontrollerna har nästan försvunnit. Kan han stå för det i sin nästa replik? Åk ner till Lernacken vid Öresund och fråga poliserna där som står och gör kontrollerna om gränskontrollerna nästan har försvunnit. Så är det ju inte alls. Vi har haft gränskontrollerna sedan 2015. Vi har gränskontrollerna nu också. Vi har till och med förstärkt gränskontrollerna i anledning av pandemin. Och vi vänder ett stort antal människor varenda vecka som inte får lov att resa in i Sverige. Så Jonas Andersson, står han för det i sin nästa replik? Att gränskontrollerna nästan har försvunnit? I så fall så vet jag inte riktigt då är det en parallell verklighet som Jonas Andersson lever i så fall. Och sen säger han, ja men den humanitära grunden, den ska innebära att den som har väntat länge på beslut ska ändå få stanna av humanitära skäl. Nej, så är det ju inte alls. Den humanitära grunden omfattar ju inte de som har lagakraftvunna avslag, omfattar inte heller de som är här illegalt, utan omfattar de som har haft uppehållstillstånd här under väldigt lång tid och fått en särskild anknytning till Sverige. Kanske 8-10 år, jobbar, betalar skatt, har familj här i Sverige. Då säger vi att de ska kunna få förlängt tillfälligt uppehållstillstånd. Men inte att man fått vänta länge på beslut. Det är också fullständigt fel. Nej, vi anpassade migrationslagstiftningen ner till EUs miniminivå 2016. Det var en av våra åtgärder. Varför gjorde vi då det? Jo, för att ta kontrollen över situationen. Vi hade ett läge där det kom 163 000, hade kommit 2015. Det kom 10 000 i veckan. Det var omöjligt att hantera. Då införde vi ID-kontrollerna. Då införde vi gränskontrollerna den 12 november 2015. Det minns jag så väl. De har inte försvunnit som sagt. Då införde vi också den tillfälliga lagen som vi nu har haft på plats sedan dess. Bakgrunden var förstås och lärdomen är att man kan inte ha en lagstiftning som i allt för hög utsträckning avviker från övriga EU. Så säger Jonas Andersson att jag inte bryr mig om utfallet, men herregud, det är ju, titta på utfallet, hur det blev. Antalet asylsökande sedan dess har ju minskat med över 90%. Och det är inte bara en följd av pandemin, därför att antalet asylsökande föll kraftigt redan 2016. Och låg sen kvar på låga nivåer 2017, 2018, 2019 och sen följde ytterligare 2020 till följd av pandemin. Så att vi nu har det lägsta talet på 20 år. Men redan 2016 så föll antalet asylsökande väldigt, väldigt kraftigt. Vad är då minimiregler och hur ser den ut i förhållande till övriga EU? Ja, det där kan man ju naturligtvis, ibland är det svårt att jämföra med övriga EU. Men jag kan bara konstatera att Sverige har ju betydligt strängare regler än vad de allra flesta andra länder har just när det gäller migrationspolitiken. Ta bara uppehållstillståndens längd, som i Sverige är 3 år för flyktingar. Vi behöver inte gå särskilt långt ut i Europa för att hitta mycket mer generösa regler. 5 år har Belgien, Bulgarien, Storbritannien, Italien, Spanien, Portugal, Tjeckien. De har alltså 5 år i uppehållstillstånd. Frankrike har 10 år i uppehållstillstånd. Ungern, som ju brukar vara Sverigedemokraternas favoritland, de har alltså 3 år för alternativa skyddsbehövande. I Sverige har vi 13 månader. Så Ungern har alltså generösare regler för de alternativt skyddsbehövande än vad Sverige har. Så ja, jag står för att vi tog ner lagstiftningen, anpassade den mot EUs miniminivå och till de internationella konventioner
som gjordes just för att kunna hantera och klara av situationen. Men stå inte, fru talman, och Jonas Andersson och sprid någon slags bild av att detta inte har fått någon effekt, för det är fullständigt fel. Vi ligger nu på en situation då vi klarar av att hantera detta, och ingenting pekar heller på att det kommer att vi kommer att hamna i någon ny flyktingkris, utan snarare tvärtom. Tack för det. Tack. Och vi har bytt här uppe, så det är ålderspresidenten som sitter. Jonas Andersson, varsågod. Tack fru ålderspresident och tack ministern för svaret. Det är ju jättebra att Morgan Johansson vill ha kontroll över situationen. Och det borde väl vara ganska enkelt att svara på en rak fråga då. När Morgan Johansson pratar om Europas miniminivåer, är regeringens ambition då att Sverige även ska ligga på Europas miniminivåer vad gäller utfallet, alltså volymerna? Det är en fråga som jag tycker ministern kan ta med sig nu. Faktum är ju att varken lagstiftning eller utfall just nu ligger i närheten av några europeiska miniminivåer. Och det är ju ganska lätt att bevisa genom att titta på de siffror som finns. Så låt oss att titta på utfallet och inte intentionerna. Det stämmer ju som tidigare nämnts att antalet asylsökande i Sverige har minskat. Men tittar man på siffrorna i Europa så ser man att grundorsaken ligger där, inte här. Antalet båtmigranter har minskat med nästan 95% i Italien och nästan 93% i Grekland. Vi har alltså Italiens kustbevakning att tacka för våra siffror och Greklands hårda gränsbevakning. Men jämfört med grannländerna då? Kan vi hålla deras nivåer? Det vore väl rimligt i alla fall. Även om vår integrationsskuld är skyhög jämfört med deras. Och räntan betalas dagligen i form av utanförskap, trångboddhet, vikande skolresultat, skjutningar, sprängningar, förnedringsrån, moralpoliser, växande skuggsamhälle etc. etc. Siffrorna borde ju vara mycket lägre för oss då än för våra nordiska grannländer. Men nej. Förra året tog Sverige emot dubbelt så många asylsökande som hela resten av Norden tillsammans. Vi tog emot 6 gånger fler per capita än Danmark. Där Morgan Johanssons socialdemokratiska systerparti, regeringen, nu har beslutat att målet är 0 asylsökande. I Danmark där pratar man istället nu om att kraftigt utöka repatrieringsinsatserna. Och att det börjar vara dags för syrier att återvända till säkra delar av landet. Danmark ligger nog på Europas lägsta nivåer, fru ålderspresident. Det gör inte Sverige, oavsett vad ministern tycker eller känner. Även när det gäller övrig invandring så ligger Sverige i topp inom EU. Faktum är att Sverige aldrig under de senaste 10 åren varit utan medalj när det gäller anhöriginvandringen. 2019 fick vi silver med mer än 3 gånger så många utdelade tillstånd per capita för anhöriginvandring som Danmark. 2018 vann vi guld, liksom 2017. Siffrorna för 2020 har inte kommit än från Eurostat, men tror ministern verkligen att Sverige för första gången på de här åren inte ligger på topplistan? Ministern har ju precis som jag nämnde skapat fler undantag från försörjningskraven. Faktum är att den enda typ av invandring där Sverige ligger under EU-genomsnittet är arbetskraftsinvandringen. Med underbetalda pizzabagare och taxichaufförer som ska överleva på 13 000 kronor i månaden. Man kan även titta på en annan grundbult inom migrationspolitiken, nämligen medborgarskapet. Sen den rödgröna regeringen grep makten 2014 så har antalet utlänningar som har blivit svenska medborgare ökat kraftigt. Förra året var det över 80 000 personer som upptogs till svenska medborgare. I princip utan några krav alls. Regeringen har suttit vid makten i 7 år. Inte en enda förändring har gjorts för att skärpa kraven. Hur tror ministern att möjligheten att snabbt och enkelt få ett svenskt pass påverkar miniminivåerna? Och ser man på återvändande ärenden, där är ju utvecklingen närmast tragikomisk. Riksrevisionen visade förra året att kostnaderna har ökat med 40% samtidigt som antalet avslutade ärenden faktiskt har minskat. Det saknas styrning, lagstiftning och resurser. Och samtidigt som regeringens alla amnestier och kryphål då istället skapar nya målkonflikter och uppmuntrar migranter att bli en del av skuggsamhället. Hur bra rimmar det med att anpassa lagarna till den miniminivå som gäller enligt bland annat EU-rätten? Tack. Tack, justitie- och migrationsministern. Varsågod. Tack, fru talman. Jag noterar att Jonas Andersson inte i den här repliken vågade stå för det han sa i sin första replik. Det vill säga att gränskontrollerna i praktiken inte fanns längre. När det, alla vet att det är precis tvärtom. Gränskontrollerna finns kvar och de fortsätter har stärkts på senare år. Men sen kommer det ju en massa andra saker här i sin andra replik som man bara undrar över.
Nej, Sverige ligger inte i topp på asylinvandringen i EU. Vi gjorde det en gång. När jag tillträdde en gång 2014, då tog Sverige emot 12% av alla asylsökande som kom till EU. Idag är den siffran 3%. Vi tar alltså emot 3% av de asylsökande som kommer till EU. Sveriges befolkning är ungefär 2% av EU och vår BNP ligger på lite knappt 3%. Så vi tar alltså emot ungefär den andel som vi ska ta emot, det vill säga den andel som utgör, som motsvarar vårt lands storlek. Vi gör vår del utav detta och det tycker jag är bra att vi gör. Jonas Andersson lyfter fram Danmark som ju har lägre tal när det gäller antalet asylsökande, ja. Men de har inte lägre tal när det gäller andelen som beviljas uppehållstillstånd. Det är tvärtom. I Danmark så beviljar man 35% uppehållstillstånd av de som söker. I Finland är siffran 38%. Vet Jonas Andersson vad siffran är i Sverige? Den ligger på 24%. Så att andelen som beviljas uppehållstillstånd är alltså högre i Danmark än vad den är i Sverige. Det kan bero på många olika saker. Lagstiftningen kan det bero på, men det kan ju också bero på vilka grupper det är som söker sig till respektive land, så att säga. Men den här bilden som Jonas Andersson försöker föra ut, att vår lagstiftning är så mycket mer generös än andra länder, den är helt enkelt felaktig. Det var därför, för att kunna kontrollera det här, som vi tog ner EU-lagstiftningen ner till EUs, som sagt, anpassade den ner mot EUs miniminivå. Sen finns det ju ett annat perspektiv här. Alltså för Sverigedemokraterna så är ju invandrare alltid ett problem. Det är någonting som man inte ska ha i Sverige. De ska bara ut från Sverige. Det är Sverigedemokraternas grundinställning. Och det spelar ingen roll hur många det kommer. Om det kommer 1 000 eller om det kommer 10 000 eller om det kommer 50 000. Det spelar ingen roll för Sverigedemokraterna. För genom alla tider har det varit Sverigedemokraternas ständiga diskussion kring att de utlänningar ska hållas borta från Sverige, ska inte få komma till Sverige. Det är ju grunden en rasistisk syn. Och det vet vi att det finns i Sverigedemokraternas DNA och det kommer fram hela tiden. Jag påstår att man måste faktiskt också se till helheten i detta. När Sverigedemokraterna ständigt lyfter fram problem som kan finnas med invandringen så måste jag också påpeka att det finns oerhört mycket som berikar vårt land just till följd av invandringen. Just de här tiderna påminns vi ju om det. 34% av alla läkare som jobbar i Sverige nu under pandemin är födda utomlands. 39% av alla undersköterskor som jobbar här i sjukvården är födda utomlands. Över 1 miljon löntagare är födda utomlands som jobbar i industrin, på byggen, i handel, i välfärden. Och Sverige skulle inte klara en endast dag utan de invandrare som går till jobbet varenda dag för att slita för ditt land och för mitt land tillsammans. Och det är precis det här som är skillnaden i perspektivet. Att när Sverigedemokraterna aldrig missar ett tillfälle att racka ner på och ifrågasätta invandrare som grupp, så påstår jag att man måste faktiskt också, för att behålla någon slags anständighet i debatten här och inte peka ut grupper på det sätt som Sverigedemokraterna ständigt gör, också måste vara beredd att faktiskt säga att alla de människor som har en annan etnisk bakgrund än den svenska och som jobbar och sliter för vårt gemensamma land, de är välkomna här och de är en del utav Sverige. Tack för talman. Tack. Ordet går för slutanförande till Jonas Andersson i Skellefteå. Varsågod. Tack, fru talman. Fru ålderspresident, ursäkta. Jag vet inte om Morgan Johansson är rätt person att prata om anständighet i någon debatt överhuvudtaget, men vi kan väl släppa den biten så att Morgan Johansson istället kan förklara sin politik. Jag vill höra regeringens syn på saken. Ligger vi på en miniminivå eller ska vi ner på en miniminivå? Eller bryr sig regeringen inte alls i frågan? När Morgan Johansson pratar om miniminivåer och volymer, vad menar han då? Det kan inte vara så svårt att förklara. Till skillnad från regeringspartierna så är Sverigedemokraterna i alla fall raka och tydliga med vad vi vill. Vi ska ha Europas lägsta nivåer, både vad gäller anpassning till EU-rätten och vad gäller själva mottagandet. Och jag kan ju faktiskt ge Morgan Johansson några tips här på vad han skulle kunna göra för att anpassa migrationslagen till den miniminivå som gäller enligt EU-rätten på riktigt. Asylinvandringen ska ner till så nära noll som möjligt. Dörren måste stängas för alla de som vill asylshoppa. Sverige måste helt enkelt bli oattraktivt som slutdestination för människor som har passerat tiotals säkra länder. Försörjningskraven på anhöriginvandring måste skärpas över hela linjen. Ingen ska invandra på skattebetalarnas bekostnad för att landa i fattigdom och utanförskap.
Arbetskraftsinvandringen måste reformeras. Vi kan inte längre dela ut arbetstillstånd till pizzabagare och servitriser som jobbar för 13 000 kronor i månaden. Medborgarskapet måste uppvärderas. Det måste finnas ordentliga språkkrav och samhällskunskapskrav, men också vandelskrav och försörjningskrav och en lång hemvist i Sverige. Återvändandet måste prioriteras. Alla som får avslag ska utvisas så fort det bara är möjligt enligt internationella konventioner. Fler förvarsplatser, mer elektronisk övervakning och sanktioner mot trilskande tredjeländer som inte vill ta emot sina egna medborgare måste till. Återvandringen måste uppmuntras som i Danmark, och det är bra att Morgan Johansson också vill prata om Danmark, för där har vi ju jättegoda exempel att hämta, och det är den politiken som måste till för att vi ska kunna prata om europeiska miniminivåer på riktigt. Tack. Tack, och då går det till justitie- och migrationsministern för slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tror att skillnaderna fru ålderspresident. Jag tror att skillnaderna här framträder ganska klart i debatten ändå, va? Medan Jonas Andersson i alla avseenden alltid vill ett, inte ta emot några invandrare, två, köra ut så många invandrare som överhuvudtaget man kan från Sverige. Det är Sverigedemokraternas ingång. Så står jag för en annan politik. Jag står nämligen för en politik där vi upprätthåller asylrätten. En av slutsatserna som var viktiga efter andra världskriget, det var just det att världens länder bestämde sig för att om det utbryter krig och konflikt någonstans, då ska åta sig världens länder att kunna ta hand om de flyktingar som flyr från de konflikterna. Och jag måste säga att jag är i grunden stolt över att Sverige har kunnat ge skydd och stöd åt 180 000 syrier under de här senaste åren som flydde det kriget. Det är män och kvinnor och barn som annars mycket lätt hade kunnat gå under i någon av bombkrevaderna i Oms eller i Aleppo. Det är bara så. Och jag är i grunden stolt över att vi har kunnat göra det. Sen måste det naturligtvis göras på ett sånt sätt att man kan komma in i det svenska samhället på ett bra sätt. Och att man kan få utbildning och man kan integreras i det svenska samhället. Men asylrätten, den viker jag inte på. Asylrätten, den står fast och den är viktig att hålla på. Och för den handlar i grunden om att är vi i ett läge då vi kanske har 80 miljoner flyktingar i världen, då har vi ett gemensamt ansvar, alla länder faktiskt, som inte präglas av dessa konflikter, att ta ett gemensamt ansvar för dessa män och dessa kvinnor och dessa barn. Det här är, fru ålderspresident, i grunden en fråga faktiskt om solidaritet och medmänsklighet. Och jag vet inte om det är obekanta begrepp för Jonas Andersson, men när jag hör honom i talarstolen så verkar det snarare så. Tack, fru ålderspresident. Tack. Då är debatten av interpellation nummer 489 av Jonas Andersson i Skellefteå, Sverigedemokraterna, om europeiska miniminivåer avslutad. Kammaren ska då debattera svaret från